Jolly Christmas, it's the best time of the year. I don't know. Vad ska du göra, Victor? Jag gör kaffall. Kul att se er. Ja, men vad är du här? Jag är här och letar efter Jenny. Jenny! Jenny! Vi kan väl leta efter henne? Ja, vi letar. Jenny! Skolavslutning. Herregud, nu har vi kommit dit. Skolavslutning. Julavslutning. Sista dagen på skolan på terminen. Ja. Ja, visst är det underbart? Härligt! Man får inte kasta snöbollar. Så det gör vi inte här. Jättehärligt. Men vad ska du göra på lovet, Eva? Ja, god jul. God jul på dig med. Ja. Men vi kan ju ändå fira att det är både lov och jul. Ja, det kan vi göra. Vi firar att det är har ett härligt lov. Och en god jul. Vad som helst är värt att fira. Och vad ska jag göra? Ja, här finns ju massor att göra på lovet. Jag ska vara ute. Jag ska kasta snöboll. Fast kanske på träd. Jag ska åka skidor. Vila mig. Och vara med familjen. Vad ska du göra? Nej, men jag ska också vara med familjen. Men jag ska vila mig mycket. Jag ska ligga i soffan och kolla på film. Och äta godis och kaka. Och... Vad ska ni göra? Alltså jag ska åka till London. Oj vad härligt. Ja, jag vet inte riktigt, men typ fyra jul. Ja, och ni då? Kanske ska åka skidor. Jag ska träffa mina farmor och farfar och mina kusiner som jag inte har träffat på länge. Åh vad mysigt. Det är ju en tid där man faktiskt kan träffa. Men Jenny, du kan inte ligga på soffan hela julen. Kan inte vi göra något du och jag? Du får följa med mig och åka skridskor eller skidor någon dag. Ja, det kanske vore lite roligt. Ja, faktiskt. Gör det. Men du, ska jag ta med familjen också? Ja, ta med de familjen. De har aldrig träffats. Jag känner inte din familj. Nej. Och dina barn. Så ta med dem. Så jag får alltid det. Roligt att lära känna nya människor. Ja, och gör det ni också. Ring upp någon som ni aldrig har umgås med innan. Och bestäm en tid för någonting. Gör det. Det vore väl kul. Och ha nu en riktigt god jul. Och ett riktigt trevligt lov. Ja. Och gott nytt år. Gör ni också det hemma. God jul på er. God jul. Have a holly jolly Christmas. It's the best time of the year. I don't know if there'll be snow, but have a cup of cheer. Have a holly jolly Christmas. And when you walk down the street, say hello to friends you know and everyone.